en form av tvättservice som vi ska välja. Vi säger att vi ska välja modell A som innebär då att det är en cirkulationstvätt, alltså att man inte själv ska ta hem och tvätta kläderna eller tvätta dem själv på arbetsplatsen, utan det ska bli som en service att de är tvättade och strykna. Och vi ser också möjligheten till att kombinera det med arbetsmarknadsåtgärder, eftersom det kan vara ett sätt att få in människor som idag går med försörjningsstöd att bli självförsörjande. Och det är också en rekommendation från Malmökommissionen, och det berör bland annat barnfattigdomen i Malmö. Så att vi kan ha en extra dimension i det här arbetet. Och så har Göran Grubb, Sverigedemokraterna, begärt replik. Tack så mycket, ordförande, ledamöter, åhörare. Ja, Carina, du nämnde att detta skulle... Ja, för det första kan jag säga att vi tycker generellt att det är ett hyfsat förslag. Men du nämnde bland annat att detta skulle hjälpa olika grupper. Och du pratade om att det skulle vara positivt för barnfattigdomen. Jag hoppas, och tror inte för den delen i och för sig, men jag vill bara ha det säkerställt. Jag hoppas inte du menar att det skulle vara bra för barnfattigdomen i den bemärkelsen att du skulle införa att barnen ska arbeta med att tvätta kläderna. För det hoppas jag... är fel. För det kommer inte vi att vara med på i alla fall. Tack. Tackar. På dessa repliker så har Carina Nilsson, Socialdemokraterna, begärt kort genmäle. Jag vet inte om jag ska skratta eller gråta åt det, Jörgen Grubb, men alltså jag har faktiskt inte tänkt föreslå att barn ska tvätta, utan att naturligtvis så är det så att barn vars föräldrar lever på försörjningsstöd ser vi drabbas på olika sätt när man lever i långvarig fattigdom. Och att kan föräldrarna bli självförsörjande så gynnar det även barnen. Det liksom kräver två stegs tanke detta. Ja, så du förstår.